Jag hade en intervju i eftermiddag innan man fick reda på att Janne skulle avgå med Jonas Eriksson, domaren och journalisten på SVT. Och jag tog tempen om vad han tycker om hela situationen. Nu pratar vi lite om Sverige. Jag tänker gå in på lite annat än bara domare. Jag tänker prata lite om Sveriges landslag, herrlandslaget. Janne Andersson ifrågasatt 100%. Vad är din tanke kring den då? Det är klart, nu har det skett en generationsväxling. Ska man byta ledare? Jag tror att Janne inte kommer att vara kvar nästa gång vi kvalar till ett mästerskap, vilket ju är VM 2026 i USA, Mexiko, Kanada. Det är också en ny generation av spelare. Det är andra spelartyp och jag tror att det här kommer att ske. Sen är frågan när det sker. Många vill ha det efter förra landskampen. Många vill ha det nu, många vill ha det snabbt. Men att det sker ett byte, det tror jag att vi kommer att få se. För den nya generationen spelare kanske vill ha ett annat typ av ledarskap och framförallt en ny röst. För att vara förbundskapten är otroligt utmanande. Hur länge orkar man med det? Medierna, alla frågor som ställs. Och det finns lika många förbundskaptener i Sverige som det finns invånare. Tack för inslaget, Tim och Jonas. Glöm inte att följa Sporttouchen för mer sportnyheter.